Egenkontroll i storhushåll är en utbildning som beskriver hur du ska arbeta med mat på ett säkert sätt och hur du ska få fram en fungerande egenkontroll. Utbildningen tar upp hälsofaror, vad lagstiftningen kräver, hur du kan jobba för att få fram en egenkontroll och också beskriver en faroanalys. Och arbetssätt för att arbeta med mat på ett säkert sätt och att få till en dokumentation på rätt nivå.